I spåren av pandemin så hittar vi mer än bara hälsorisker. En annan effekt av virusets härjningar det är att 50 miljoner kvinnor riskerar att återgå till eller drabbas av extrem fattigdom. Och för första gången på 20 år så går fattigdomskampen åt fel håll, det visar nya siffror från Världsbanken. Mm. Och med uppropet Lyft blicken vill organisationen Hand in Hand tillsammans med kvinnliga profiler inom svensk näringsliv belysa problemet och rikta fokus på de kvinnor som ofta varken då syns eller hörs. Vi ska tala mer om det här. Vi har med oss initiativtagaren till Lyft blicken, Andra Farad. God morgon. Välkommen hit. Tack. Och sen också Stina Götbrink som är generalsekreterare för Hand in Hand. God morgon, du är med. Precis, tack så mycket. God morgon. Om vi ska börja med dig, vad var det som fick dig att vilja starta det här initiativet? Ja, för 1,5 år sedan var jag i Kenya tillsammans med just Hand in Hand. Och träffade väldigt många av de här entreprenörerna. Och det var väl en viss händelse som påverkade mig väldigt mycket. Vi har ju det väldigt bra ställt i Sverige och vi glömmer oftast bort det. Men då besökte vi en by på 67 personer som hade startat ett gemensamt företag. Jag vet inte vad det heter på svenska, tree nursering. Och då fick vi se deras affärsplan och allt det de hade tagit fram. Och deras tvååriga mål var att spara ihop pengar. Och då ska vi inte glömma bort att det här är ett mål för 67 personer, ett gemensamt mål. Mm. Det var att spara pengar för att kunna köpa 4 plaststolar och ett nytt tält. Det var början. Det var början. Mm. Och där fick jag en riktig reality check. Mm. Och jag har burit med mig det här under 2020. Du, vi ser de här bilderna. Är det dina bilder som du tog där? Ja, precis. De här bilderna är ju från Kenya. Mm. Och vi glömmer ju oftast bort hur människor som redan går på knäna har det i den här pandemin. Mm. Och då kände jag att jag vill göra någonting för att uppmärksamma den problematiken. För annars kommer ju vi ha fler människor som dör av fattigdom än av covid-19. Mm. Stina, berätta för oss, hur kan ni hjälpa då kvinnliga entreprenörer på plats? På riktigt? Nej, men det vi ska komma ihåg var att när pandemin slog till så stängde de här samhällena ner. Gränser stängdes, lokala marknader stängdes, rörelsefriheten begränsades. Och man drog undan de här försörjningsmöjligheterna för miljontals kvinnor. Och det vi gjorde det var i första hand 2 saker. Det ena var att de faktiskt fick information om hur man skyddar sig mot att smittas och sprida viruset vidare. Och det andra det var att stötta de här kvinnorna i att ställa om sina businessar, sina små företag. Och det gjorde väldigt många, de som kunde. Bland annat började man till exempel tillverka tvål och desinfektionsmedel. Några tillverkade skyddskläder och munskydd, och det här kunde vi sen koppla ihop entreprenörerna med lokala hälsokliniker, så kunde de ändå trots allt sälja sina produkter och få en liten inkomst i den här svåra tiden. Hur lyckades ni med det här? För det var ju reseförbud och man åkte ingenstans. Hur nådde ni fram med all information? Ja, vi har ju lokal personal på plats som fick tillstånd att röra sig av myndigheterna. Mm. Jag tänker på när du träffar de här kvinnorna som också entreprenörer, som du själv, vilka likheter såg du? Men livet som entreprenör är ju lika utmanande oavsett vart man befinner sig. Men de kvinnorna kanske står för andra typer av utmaningar än vad vi i Sverige är vana vid. För oss kanske det handlar om att ta in kapital för att skala upp våra bolag. För dem handlar det om att få igång en verksamhet för att ta sig ur extrem fattigdom. Men utmaningarna tar ju på en på precis samma sätt. Och om man tittar globalt, var på jorden ser vi nu tydligast att det här händer, att fattigdomen ökar bland kvinnor? Ja. Man ser ju framförallt att de som redan har minst marginaler som drabbas allra hårdast. Och det ser man ju till exempel i östra och södra Afrika, i södra Asien. Och det är det som andra säger, att när man inte har en marginal så har man inte någon uthållighet att sen klara sig när krisen kommer och man faktiskt inte får in några mer inkomster eller några intäkter. Och det är kvinnor och barn som drabbas framförallt. Och konkret, hur många personer kan vara beroende av
en inkomst? Vi brukar räkna med att ungefär 4-5 personer försörjs av en företagare. Mm. Men om man tänker så här då, till er båda. Det, just nu så är det en pandemi som råder och alla drabbas vi mer eller mindre. Men spelar så stor roll att det blir ett hack i kurvan just nu? Kan inte det återhämta sig att fattigdomskampen går vidare sen? Jag tycker inte man kan tänka så, ett hack i kurvan. Ett hack i kurvan är ju en människas liv. Och det är ju den människans familjs liv det handlar om. Det finns inga marginaler för ett hack i kurvan. Livet pågår här och nu. Vad säger du för entreprenörerna att det här inträffar just nu? Nej, men jag håller ju verkligen med Stina. Och det är svårt att säga att det är ett hack i kurvan. För att det kanske vi har råd med i Sverige. För vi har ändå... vi bor ändå i ett land som kanske finansierar sjukvård och vi har massa andra förmåner, men man har inte det där. Och ett hack i kurvan skulle ju kunna till exempel innebära att en person dör bara för att man inte har råd att köpa mediciner eller gå till läkaren. Vad säger du och upplever du just nu? För som vi var inne på, alla drabbas ju av corona mer eller mindre. Är det svårt att få folk att hjälpa till i projekt som inte är i närområdet? Absolut. Det är ju väldigt enkelt att se sina egna problem och välja att avstå från att se den större bilden. Och det är ju också därför som jag valde att starta det här initiativet tillsammans med Hand in Hand och uppmuntra människor till att lyfta blicken och verkligen se längre fram och se problemen som kanske är utanför ens bubbla. De globala problem som vi kan stå inför. Mm. Vad hoppas du att det här ska leda till? Att fler väljer att stötta olika verksamheter som just jobbar med de här frågorna, exempelvis då Hand in Hand. Mm. Och vad tänker du, vad hoppas du att det här ska leda till på sikt? Nej, men jag hoppas förstås att kvinnligt på sikt, att kvinnligt företagande som ett sätt att ta sig ur fattigdom får lite mer synlighet och lite mer fokus. Mm. Stina Götbrink, stort tack för att du kom till morgonstudion den här morgonen. Andra Farad, stort tack till dig också. Vi ska titta framåt på sändningen nu, eller hur? Det ska vi göra. Vi ska ta och blicka lite framåt, vad vi har framför.